Då står vi här med Janne Josefsson på Kristallgalan. Välkommen hit. Ja, tack. Ja. Jag såg er faktiskt. Vi kom med tunnelbana för vi gick inte att ta taxi hit. Ja. Så jag såg er komma bakifrån. Vi kom också med tunnelbana, va? Pendeltåget. Ja, pendeltåget. Okay. All right, okay. Nu är jag med. Yes, men vi får börja berömma dig. Uppdrag granskning. Har ju haft många bra program. Mm. Och ni är ju nominerade nu också. Ju. Ja, det är vi. Hur känns det? Jättekul. Ja. Jättekul. Jag har varit här flera gånger och vunnit och varit nominerad och det får bli fest helt enkelt, även om man inte vinner. Jag är stolt över att det är nominerad, jag tycker det är kul. Ja. Det var ju ett program som slog, va, på något sätt. Det var ju helt enkelt ett fotografi som jag hade tittat på flera år. Ja. Som i slutet på 90-talet tog sig när de här grabbarna i Fittja var väldigt små, 11-12 år. Ja. Och så har jag tänkt många gånger när jag tittar på det, vad har hänt de här killarna? Och då åker vi ut, Henrik Hjort, fotograf och jag, utan att veta någonting om dem och försöker fråga på ett gammaldags sätt, inte kolla researcher utan ut och fråga, är det någon som känner igen dem här? Ja. Och så började det. Ja. Och så kom berättelsen om deras liv och som också handlar om en samhällsutveckling och vad som har hänt i Fittja. Ja. Så att det är så enkelt var det. Ja. Ja. Ofta är det väldigt enkelt att göra och det blir bra, det blir berörande tror jag. Mm. Och nu då, om vi blickar framåt då, är det fortsatt Uppdrag granskning som gäller för dig? Jag är 65 år, jag har gått i pension, men jag kommer fortsätta ett par år till i alla fall. Ja, men då får tittarna njuta lite till på dig. Tack så mycket. Tack så mycket, Janne. Ha det gott, hej. Ha det gott. Hej.